Tjenare, Niklas Wikegård här. Jag tycker att du som förälder ska anmäla ditt barn till Tre Kronors hockeyskola. I Tre Kronors hockeyskola skapar duktiga ledare ett livslångt intresse för ishockeyn. Och dessutom så får man köra hockey iklädd i de finaste tröjorna som finns, det vill säga de här gulblåa Tre Kronor tröjorna. Anmäl ditt barn just nu, på en gång, tveka inte. Och innerst inne, alla vill spela ishockey.